Och välkomna till min kanal. Hej allihopa! Välkommen till min kanal. Jag behövde hålla in knappen. Ja. Så, hon är ny på kanalen, det är därför. Ja, och det här är en ny app som jag aldrig har använt. Det är jag som redigerar introt. Han är galen. Och om ni kollar in min kanal, Lukas Karlsson, jag håller på med... Vänta, var det kameran? Där. Jag håller på att göra en video nu. Kolla, ni får se lite. Men jag hoppas verkligen att ni hjälper mig så jag kan få till. Hejdå. Ja, men alltså, prenumerera om ni vill eller någonting. Jag bäst. Okej, okay, jag är lite, nu är jag oseriös bara som vet. Jag ska filma lite på min kanal. Ja. Så, då filmar hon till sin kanal. Och jag har äntligen... Nu har jag övertygat till en kanal! Ja. Yeah. Come on! Jag vet inte om man får in sådana där igen eller ja, men nu börjar videon med för lång. Men vi ses senare i en till video. Hej då nu, så ses vi senare. Ja, nu har han i alla fall kört sin... vlogg eller någonting sånt. Ja, det blir för... Alltså... Videorna, hon kan ju bara göra 5 minuter nu. För att det, annars kostar det massa pengar. Ja. Och det är så med... Jag har ju hur länge som helst. Men jag kan inte... När jag hade gjort den så var det typ en halvtimme eller något sånt där. Eller 20 minuter. Eller 15 minuter. Då så stod det att YouTube inte kunde ta emot det. För den var för lång och din kanal inte behöver bli kändare. För att om du skulle kunna lägga ut längre videor. Ja, exakt. Så att då måste ju Amelia nu och jag göra det. Och den här videon kommer ju inte bli lång. När det står 5 där så måste hon redigera. Ja. En snabbspola, men hon kommer säkert, jag tror att hon kommer betala och fixa så att hon kan göra längre videor. Ja, snart. Men tänk att hon är ny också. Mm. Jag håller på att redigera nu, det är därför hon hörs. Ja. Jag tror hon har låtit att skriva skriva hej då. Och sen så hoppas jag att ni prenumererar på min kanal om ni tycker att... Och prenumerera mig också, med mig också. Ja. Hon hade ju en kanal också, som välkomnades, men sen gick hon ner och sen tog den upp. Fast det var på Amelia Björk. Om ni vill se den videon så kan ni gå in och kolla. Fast den är inte direkt, alltså den har 108 visningar, för den är inte, hon är inte stolt över den. Nej. Hons röst var helt knäpp då, som att hon var sjuk också i huvudet. Fast ja, det var så att hon inte... Det är svårt att prata när man är sjuk, vet ni. Ja, och sen... Så visste inte jag att jag spelade in, så det blev knas. Ja, hon håller så här i knappen hela tiden. Den här rör sig ju. Då filmar den. Jag får visa henne lite här. För att hon är ny. Om ni vill ha bättre vloggar så. Ja. Jag ska ju lära henne en hel del vad man kan redigera och så musik. Inte så hjälpte jag henne med att fixa. Men inte hon som skrev. Hon sa bara hur hon vill ha det. Hej då. Hallå? Nej! Jaha, nu dog Lukas. Det försvann. Där. Nej men alltså. Hej då. Kommer väl vara väldigt roligt att köra vloggar igen. Hon hade velat gjort det, fast det enda var att hennes videor kom till sin far och hon tyckte... Det var jätteskämmigt och allting sånt. Så att hon tyckte inte att det var så kul. Nej. Men hon fattade inte så mycket då. Och nu börjar vi med för lång. Hej då! Hej då!